Goddag på er! Ja. Hoppas det är bra med er. Som ni ser så har vi en spannmålskång bakom. Stämmer det? Vi ska få vara med och tröska lite. Det är inte så glamoröst som en del kanske har idén om. Gammal tröske, fläkten knappt fungerar, ingen AC. Sen har jag kört med dörren öppen och det är varmt och det är dammigt och det är skitigt och det är allt. Men ni ska få hänga med. Vi kan gå igenom lite vad som finns i hytten. Och inte. Påminner mycket om 800 upp i Värmland. Sen fick jag någon fråga, eller fråga, det var någon, jag tror snarare, det var nog ingen fråga utan det var någon snarare att någon trodde att vi körde med flygande tömning. Alltså att traktorn går jämsides med tröskan och tömmer, det gör vi inte. Utan vi står still och tömmer på ett ställe. Här har vi tröskeln. Ska vi se om den vill vara med och inte vill krångla för att ha lite tendens att krångla. Både med det ena och det andra. Det kan bli lite lätt deprimerad. Men det har jag bara rullat på. Pyssa! Jag får inte klaga för mycket. Vad har man? Han ser bra ut. Och vi kommer att göra så här att vi det var strul med halmhacken. Så vi fick inte ordning på det och vi hade inte riktigt tid att stå och krångla med att hur fan ska ställa mig ytterkant. Nej, det ska jag inte. Jag får ställa mig här ute i kanten. Jag får väl strul med halmhacken så vi... Det blir ingen halm som blir hackad. Så. I alla fall så hackar vi ingen halm. Utan vi lägger all halm. Och som det ser ut så ser det ut som att här nere på ön kommer det att bli, eller ser ut, det är dåliga skördar för mjölkbönder och allt som har med djur att göra. Så då tar vi rätt på halmen och sen så även om vi har plats och lagra halmen inne så stackar vi den på utsidan. Och lägger upp den. Så får vi se. För det kommer nog åt. Det är ju inte så som det var 2018. Men det var foderbrist redan i fjol. Och sen så har det blivit. Det är egentligen bara en skörd här i, som har varit bra. Som jag har sett. Första skörden var ju halkas. Andra skörden är bra. Hyggligt bra. Ska sägas. Tredje skörden. Ja, en del har inte ens kört trejskörden för det finns ingenting att skörda. Så att vi gör ju som så att vi slår ihop all halm som vi kan. Och blir det för mycket och vi ser att det blir för mycket så går vi ut med betesputsen och putsar. Elandet är ju inte värre än så. Det tar en stund till men då får ju 865 här gå lite. Ja, nu ska jag gå och täcka av vagnen. Och det är också någonting som jag har fått fråga på. Varför det sitter handikappshisser på maskinerna. Nu har vi ju både den här och så grävtraktorn. Det är bara där det sitter. Valtran satt där på men. Det är ju enkelt förklarat. Svärfar
alltså Idas far, fick en stroke när han var 41. Och det tog illa. Så han har problem med att röra sig. Men det är en krutgubbe, så han gav sig inte att vara bonde för det. Så därför var 865-man, valtran och grev traktorn handikappanpassad. Ja. Nu ska vi knyta av det här. Det var väl också någon som påpekade i all välmening att bilden på förra videon var smalare, mer fyrkantig. Det är han nu med. Och det är jämfört med som det har varit förut. Så är det så att jag kör ett annat bildformat, filmar ett annat format. Det heter 1440 istället för 1080 som det brukar vara. Sen så vill jag bara klargöra det att förra videon jag pratade om kameror och hit och dit. Så var det inte det att någon skulle tycka synd om mig. Och tycka att jag skulle inte lägga ner pengar och bla bla bla. Nej, det var handla. Det var bara att jag ville klargöra att det får bli sån här actionkamera, GoPro, ja, sån här sportkamera. Bara för att det jag håller på och filmar, det går inte att köpa en kamera för 25-30 tusen. 20. Och sen skroten ganska omgående. Jag känner inte, har ingen lust med det. Och det räcker med vad en GoPro går på. Nu är inte de här, de två GoPron jag har, det är väl inte de dyraste. Absolut inte. Men det räcker så. Nu ska vi se. Så. Det här är ett Maber. Nu ska vi racka upp den. Här, anden här. Så. Det här får du, ja. Nu går vi till tröskan och startar upp den, tycker jag. Nu är vi uppe i tröskigheten. Och ni ser att det är dammigt och det är tak att rasa in, men det är ju som det är. Här har vi växlar. Där har vi baken, framåt, ettan, tvåan och sen trean bakåt. Här har vi slagskon. Och den nämnde jag ju kort förra gången när vi höll på med under plåten där. Gasen, lampor, färdriktningsvisare, tuta. Här ställer du hastigheten på haspen här framme. Det är alltså den som matar in mot skärbordet. Här har vi lyfta och sänka haspel, skärbordet. Och här har vi variatorn, hastigheten på vad fort den kör. Sen har vi en mätare här. Som ni ser. Och den är i botten, ja, det är för skärbordet i botten på backen. Och här så har vi då indikator på hur djupt vi går mot backen. Nu ska vi se. Nu ska vi starta den här. Vi ska se om man startar, för den är lite så där halvmöljig. Vi med kopplingen. Ingen idé att säga hej igen. Nej. Nej, just det. Nej, det var inte. Jag får gå bak, öppna en spridare och sen får vi trycka i broms och ingörning, eller ja, startgas. Så får vi se om vi får igång den. Och jag är lite dum den här flaskan. Ni får hänga kvar, vi hörs. Sådär!
igång tröskan. Det läcker luft någonstans innan luft läcker tillbaka. Men desto mer jag håller på skruvar med den här tröskan, desto mer hittar jag grejer som gör att jag vet vad som händer. Här har vi fyra spakar. Egentligen är det egentligen bara tre som används. Men här är ju bara för tillfället ingenting. Här har du tömningen på skruven. Här drar vi igång tröskverket. Och här har vi då spaken för hatten och härbordet. Och där har vi bara en sån här kort. Så vi drar in den där. Sen står han, här har vi variator, hastigheten, den sänker vi. Man kan se här bordet där, när jag går ner så ser ni att jag går ner på han. Jag försöker ligga på 10 ungefär. Lite hastighet. Sådär. Nu tröskar vi. Nu vet jag bara fylla den här lilla vagnen. Ska vi köra iväg det här upp till Butlekorn. Värre gulare än så här blir det inte. Sätter här och ser till så att maten är lagom så det inte blir för mycket skärbordet här framme. Så det krånglar med det. Men det ser ut som det går ganska bra. Jag kanske kör lite lägre hastighet än en del andra gör. Där hade vi två rådjur. Men det är också att jag tröskar benare. Matar man en tröska max hela tiden. Och tröskar man inte så ben som är ben. Och det kan bli lite för mycket spill och så. Men spill i den här tröskan, det är som det är. Och som sagt, när det är varmt, då är det varmt i den här hytten. Det är ingen idé att stänga dörren här och tro att vi ska bli lycklig över det. Och så får du ta det att det dammar och det skiter sig riktigt. Sen är korn ganska skitigt och krossigt. Här finns bättre, här finns bättre grödor. Jag föredrar ju havre. Men det är som sagt, det här som ni ser här att det är tungt. Och det är att vi har kommit in i ett parti som har växt till sig lite bättre. Då får vi sänka hastigheten lite. Sen skulle jag kanske kunna gå lite mer på hela bredden på färbordet också. Kanske inte gjorde något. Då höjer vi till max på ettan istället. Då går det jämnt ut. Och det är ingen jätte här. Men det som är konstigt är att det här är vårblöjt. Och det brukar generellt ge sämre. Men det som är vårblöjt här uppe, den här vinden, det är det som har gett mest. Och inte det som är hoppblöjt som är den andra. Där borta där rådjuret går. Det var det faktiskt illa. Och det som är lite ännu mer kul, det är att den här vinden här uppe på den här. Här uppe på Kinnekulle.
Ja, det är klart. Det är eftersom det är guld den här. Den här biten som är här, ni ser det, den gulle här. Den kallas inne gulle. Och här uppe har vi inte ens sprutat magal. Ändå så ger det bäst åt allt. Det är som det är. Ibland så gör naturen vad han vill och inte vad vi vill. Det är lite kul.